Jaha, det var någon som skulle hem och se Rapport, trodde jag. Tänkte, var, hur länge sedan landade man ner det programmet? Eller finns det kvar? Ja. Hörrni, tack så hjärtligt för oss. Jag vet inte om det nu har framgått. Men vi liksom försöker ta oss igenom hela livet där. På alla de här föreställningarna. Från barnen till ynglingaåren och så. Och till slutet, som sagt var. Och de som lärde oss det här spelandet och så, de var inte särskilt bra att spela. Alltså, många av dessa stråkarna gick som vindrutetorkar och så här. Och det lät ungefär likadant. Men de gjorde det. De bidrog med en strof i det stora skådespelet. Och de sjöng med den röst de hade och inte med den de önskade att de hade haft. Så det säger jag till dig. Sjung med den röst du har och inte med den du önskar att du hade. Var sann i det ni gör. Och den här längtan som de hade, med åren så har vi lärt oss det. Att det är själva längtan som är det viktiga. Att längta efter det vackra och enastående. Det är det som är det viktiga, inte att åstadkomma det. För de som åstadkommer så här storartade saker, de är så få så att de är nästan betydelselösa. Men längta efter det goda och vackra, det kan vi göra allihopa. Och det är när man gör det, nog många människor, det är då man förändrar människor och världen. Det lärde oss de här spelarna. Sen är ju så att det går pipan ibland, och det gör det ju. Förut så har ni inte varit i dödsskuggans dal, så kommer ni dit. Tro mig. Men sen, förstår ni, så blir det alltid bättre. Det blir alltid bättre. Var inte rädd. Tack för ikväll. Vi slutar med en lyckomarsch. Ja. När allting har vänt och när molnen börjar skingras, fåglarna sjunger i skyn och missmodet flyr som daggen när det dagas och tankarna lyfter ifrån dyn. Gryningen kommer, ljuset börjar skönjas, man orkar att tro på en vår. Kanske har sorgen ändå haft en mening, och ett ärr är bättre än ett sår. Och man orkar återvandra fram, och man nynnar en lyckosång. Och man struntar i att vägen varit lång och allt som plågat en gång. Ja, man orkar återvandra fram, och man sjunger en lyckosång. Och man struntar i att vägen varit lång och allt som plågat den en gång.